Ambulansen rullade in på Kronmans väg. Plötsligt blir de två ambulanssjuksköterskorna överfallna när de ska hjälpa en misstänkt sjuk patient. Ambulanspersonalen väljer då att avbryta och fly mot en säker plats. Där inväntade de polisen som försökte lugna situationen. När det var lugnt på platsen rullade ambulansen åter mot patienten. Då utbryter nytt bråk och ambulanspersonalen blir tvungna att ännu en gång backa. Polisen blir överfallna men lyckas få situationen under kontroll. Flera personer grips på plats misstänkt för bland annat våld och hot mot tjänsteman. Varför ambulanspersonalen attackerades var på söndagsmorgonen oklart.